Montagna kan fortsätta, kan han komma till ett skott också, och där är det 2-2! Ezequiel Montagna kvitterar för Dalkurd. Karim, och bollen så småningom fram till det här läget och 1-0! Och nyttjar sin kvickhet, och vilken passning det där är, och vilket mål, vilken chip! Och Dalkurd utökar till 3-1. Som sagt, det är en väldigt offensiv ytterback. Tre mål har han också gjort den här säsongen. Här kan nästa möjlighet komma nu då för Dalkurds räkning. Ska det bli mål här, och det är ett kanonmål! Och vi har 1-0 för hemmalaget. Vilken träff! Han applåderar. Återigen Rahmani och Amin vid bollen. Ser ut som att det blir Rahmani igen. Och den här gången går han på skott, och det gör han ju alldeles rätt i. Ska det visa sig, vilket mål av Rahmani!